Ja, det finns nästan ingen tror jag som inte har sett filmen Så som i himlen. Och sen så kom ju den här musikalen som ju då tror jag har stärkt de här känslorna ännu mer genom musiken. Och det blev ju direkt en succé. Och nu har jag bjudit in Filip Hjälmelid som spelar den trötta, hjärtsjuka dirigenten som återvänder till sin hemby, sin lilla by. Precis. Ja. Och Morgan Alling, du får berätta din roll. Jag spelar Arne. Mm. Han äger byns ICA-butik, eller ja, lokala butik. Och är lite navet. Han är den roliga, charmiga, trevliga, lite läckra killen. Mm. Som, han är en glad skit, men... Och ser en chans då när Daniel kommer dit att bjuda in den här världsstjärnan till den här lilla kören och få ordning på oss. För det är en liten kyrkokör som egentligen är navet i byn. Ja, precis. Som inte är så speciellt bra, kan man väl säga. Nej. Och det hade ju dirigenten verkligen inte tänkt sig när han kommer hem. Nej. Att han skulle börja jobba med en liten kör. Nej, han kommer ju från Ljusåker och han har ju... flydde, kan man väl säga, fältet då med sin mamma, för han var väldigt mobbad som barn då. Så hon tog med han till en plats där han får lov att spela fiol som han ville. I Österrike och blir världsdirigent. Och nu kommer han hem till Ljusåker då, till den här hembyn för att söka sina rötter efter att han har fått en hjärtinfarkt och måste trappa ner. Mm. Och då springer han på Arne som tycker att nu ska du komma här och leda vår kör. Mm. Det var ju inte helt lätt, tänker jag, att göra det här efter filmen. Mikael Nyqvist, som tyvärr inte finns längre, kommer ju alla ihåg i den roll som du nu har. Absolut. Var det någonting som du tyckte var svårt? Att ta över den här rollen så? Alltså, det där... Jag har fått öva innan, kan jag säga. Jag har gjort Anatoly i Chess, Tommy Körbergs gamla paradroll, flertal gånger. Och varje gång man sjunger anthem så blir man liksom, och sen när man är klar och det har gått bra så är det fine. Ja. Och det var lite grann samma sak med det här, men jag tror att jag gick in i det med att jag måste dels få fria händer och göra helt och hållet min egen grej. Jag älskar ju Micke Nyqvist, jag tycker han var fantastisk, men liksom på det han gjorde, men jag måste göra min egen grej och sen får det bära eller brista. Och det bar, kan vi lugnt säga. Ja, det gjorde det. Men jag stod ju utanför efter första numret du sjunger den här så. Alltså, och när du tar din slutton och halva publiken bara bravo, bravo! Och då har inte ens föreställningen börjat knappt. Va? Då står jag så här, då ryser jag varje gång. Han är ju en liten ung Jussi Björling, den här mannen. Men du, nu ska vi lyssna. Nästa gång får du komma hit och sjunga live. Ja. Ja, men vi ska lyssna från föreställningen. Ja. För det är väldigt häftigt faktiskt. Så när jag tänker på livet som jag fått leva, och när jag drömmer om dagar som jag har kvar, så är allt klart, min sanning som ska bära mig. Den tid jag har, nu bara nu är den tid jag har. Ja, men ni ser ju själv. Ja, det är så bra. Det blev succé. Det blev succé. Vad roligt. Ja. Och jag undrade då om det var opera bakgrund du hade, men det var det inte. Nej, den är semiklassisk skulle jag säga. Ja. Men den är väldigt musikalinriktad. Väldigt härligt. Morgan, som har ju varit och gjort hur många roller som helst, från nästan akrobatroller till skådespelarroller. Ska vi titta lite grann på, för du är ju rolig. Ja, i början är jag det. Ja. Det är ju det som är så fint med Arne-rollen. Det är ju att han börjar ju som en rolig kille, men sen långsamt men säkert så visar det sig att han har ju varit mobbare hela sitt liv. Ja. Men det är ju det som är katalysatorn när han kommer hem. Då blir det ruckar på hela systemet i byn. Alla får nya roller. Ja, men det börjar roligt och trevligt. Ja, vi ska titta. Ja. Förlåt. Jag har något jag måste säga till någon. Kan jag? Ja. Hello, wait. Hello, my name is Arne.
Yes, hello everybody. My name is Arne and this is our choir, Ljusåkers kyrkokör. And we are very, very happy to be here in Vienna. And if you have any questions, just put them to me. I have a visit card here, you can take that. And that card will also give you 10% rabatt in my shop. Yeah, no, not for the not for the scouters, snee scouters. But everything else, yes. If you want to take a picture of us, yes, everybody, yes. We can do it in front of our tour bus, by sponsored. Arne, by, yes. We do it in the front. Yes, Colin, follow my leader. Come on, everybody, follow. Ja. Och då kan vi säga det är slutet när de ja, det här är slutet. Arne flippar för nu ja. Är han ju i liksom musikens huvudstad liksom och mm. sådär, så att han Morgan, tar du får slipa på din engelska lite. Ja, jag vet. Men he's a Norrlands rabbit. Han är så exalterad liksom ja. Så att han hur har det varit att jobba med Morgan? Ja, det var fantastiskt. Han du har inte varit där så mycket. Nej, jag har inte varit där. Men det var fantastiskt när vi fick repa in honom äntligen och han kom. Ja. Han segrade. Vann. Ja. Men du, det var ju väldigt innan. Allvarligt att du blev plötsligt när du skulle göra den här stora rollen. Mm. Ja. Så blev du sjuk. Ja, jag blev några veckor innan vi skulle börja repetera då, ja, så fick jag reda på att jag hade en njure som inte fungerade. Så att jag som du inte hade en aning om? Nej, jag hade ingen aning om att den inte fungerade. Det nej. Hade jag ingen aning om. Utan jag har haft problem med systemet, hela ja-systemet, ganska länge. Och jag har inte riktigt, vi har inte hittat vad det har varit som är problemet. Och då utesluter man ju allting. Mm. Och så gjorde de en njurfunktionstest och då såg de att du har en njure som inte riktigt fungerar. Och vi är tvungna att operera den. Och sådär. Så kände du då? Nej, men alltså, det var ju ett av mitt livs svåraste beslut. Jag var ju helt knäckt kan jag säga. Det här är ju en dröm att få vara med i ett originalverk, att bli handplockat utav det här fantastiska kreativa teamet som har handplockat den och då det tror jag att det blev som en käftsmäll så här. Men var du orolig där med njure? Ja, jag var ju väldigt orolig måste jag ju säga ett tag där, men läkarna har varit fantastiska så att de har ju sagt att det är ingen fara för ditt liv, det är bara att vi måste fixa till problemen. Och så och det har de gjort och det har blivit mycket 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 bättre. För då blev det operation och sen fick du ligga. Ja, jag fick inte röra på mig typ i 6 veckor. Jag har ju massa småbarn och grejer hemma. Massor, flera hundra tydligen. Men småbarn som är... Så att jag fick inte röra dem alltså, i princip. Du fick ligga inte still alltså? Nej, jag fick gå långa promenader så gott jag kunde. Så, men inte lyfta och sånt. Va? Och så fick du en ganska bra ersättare? Ja, Björn Kjellman har ju varit fantastisk. Han hoppar ju in på kort varsel och sen så... Så skadade han sig. Ja, så skadade han sig också. Det är någonting med Arne. Så. Men nu är jag tillbaka och nu har jag och Björn, vi pratade om det. Att vi tyckte det är så ovansinnigt roligt att spela så vi delar på rollerna. Mm-hmm. Så att jag kör en månad, Björn kör en månad och sånt. Mm-hmm. Så att vi gör, han skadade sin fot och gjorde en grej av det. Var ja, så. Precis. Han haltade omkring på kryckor på föreställningen. Ja, Malena Ernman skulle ha varit här. Hon fick problem med sin röst. Men det är ju många fina artister här. Anders Ekborg bland annat, för att bara nämna några. Mm. Och hela, jag måste bara säga det. Det här är ett kollektivt berättande. Mm, det är det som är så fint att se det. Jag tror att det är en av styrkorna också. Det är att alla, även små roller, är så jädra bra. Mm. Hela vägen och berättar den här historien. Och alla är teamplayers. Oh, det är väldigt ovanligt. För många okänt namn är väl Tuva. Ja, hon är som helt är grym. Tuva Börjesdotter. Mm. Ja. Heter hon så? Ja. Från Norge. Ja. Hon är fantastisk. Ja. Det är verkligen en musikalisk upplevelse. Alla som har varit där är helt tagna. Mm. Och den som har suttit och velat kanske peta ännu mer i det hela var Kai Pollak. För det är ju hans story från början. Mm. Och hans fru har ju varit väldigt delaktig också. Mm. Jag frågade honom om reaktionerna som var efter filmpremiären Så som i himlen. Mm. Det var ju inte bara så att alla tyckte wow, utan det var väldigt delat. Jag var en av dem som kom ut storgråtande. Jag hade en kompis som var mycket mer kritisk, vilket också många kritiker var. Mm. Vi ska höra vad han säger själv om det här. Mm. Jag minns, som var på premiären då, att det var delat. En del tyckte, fy vilken smörja, pekoral, sentimentalt. Och andra, dit jag faktiskt hörde, grät och var helt inne i den här historien. Det delade kritikerna och publiken. Blev du sårad? Nej. Det kunde jag väl räkna med.
Det kunde du om man visar så mycket känslor, och det var äkta känslor, då väcker det så mycket smärta i människor som inte själva vågar visa sina känslor. Så det var en jättebra lektion för mig att inte ta det in. Det handlade om dem. De som alltså var kritiska. Ja. Är det så att, för det är ju ännu mer känslor när man kopplar på musik, tänker jag. Ja, Fredrik Kämpa har gjort fantastisk musik som går rakt in i hjärtat. Mm. Så att jag tycker ju, om jag får säga, så tycker jag ju att musikalen är alltså starkare. Mm. Det är för storyn, alltså Kajs och deras story är ju fan, alltså den går ju, den är ju så otroligt stark. Mm. Men man, som du säger, lägger på den här musiken. Det går Men det känns också som att när man lägger sånt. När man lägger på musik så finns det inget sentiment på samma sätt. Det blir inte lika obehagligt. Det är lättare att spela upp stora känslor med musik. Intressant. För det är tillåtet på något sätt att reagera på musik så mer. Jag tror också att man inte kan värja sig. Jag, när vi står i slutet i applådtacket, eller i applådtacket, men också i slutet när vi har den här stora kören, så ser jag ju gubbar i 50, 70 års, 80 års åldern, va? Sitter och bara storgbölar. Vad är det som... Det går rakt in, musiken går bara rakt in. Vad tror ni att det handlar om? För det är båda handlingen naturligtvis och musiken. Mm. Vad är det som öppnar upp så mycket, tror du? Men folk känner igen sig. Det finns så många karaktärer man kan känna igen sig i, och sen handlar det om livet. Och kärleken, liksom, och det som alla vill ha, liksom, uppleva i livet. Och rädslorna kring det. Livet och döden, du är ju livrädd för kärleken. Ja, visst. Och livrädd för dig och livrädd för allt utom musik. Är du det musik. I verkligheten också? Det lät så nu när du sa sådär. Ja. Du är ju livrädd för kärleken. Ja. Ja. Nej, jag har ju varit livrädd för kärleken, så jag känner ju igen mig i det här. Men sen har vi ju också då Tore, som är funktionshindrad, som man bara ömmar för, som går igenom sitt liv. Och som Arne säger, men vi kan ju inte ha honom med i kören. Och sen är det han som blir hela navet. Ja. Det är så fint. Och sen har vi ju hela Holmfrid-historien som är så... Tjock Holmfrid då, som jag har skojat med om hela... Och prästen. Och prästen som har... Som ju inte får, egentligen vill vara med till slut, men inte... Ja, han har redan tagit fel position. Ja, och Siv och så. Ja, den tar ju upp så många. Den tar ju upp så otroligt många faktorer. Men jag tror den här rädslan för kärleken handlar ju om, det har ju du pratat om, det handlar om rädslan för att bli övergiven. Mm. Då är det bättre att bara stänga. Det känner man ju så tydligt i hans berättelse. Mm. Och så händer det så otroligt mycket starkare grejer när man vågar ta språnget. Men sen är den också så effektivt berättad. Den är så smart skriven. Och sen har man då fått ihop... Mark Virta har ju gjort en historia, alltså regissören har ju gjort en historia som det klipps, man klipps in hela tiden snabbt i händelseförloppen. Så att man har haft en stark scen och sen så boom kommer nästa scen, så, och då är man där, men så blir man överrumplad av den här andra bågen då som kommer in, och så blir man helt tagen av, så det är så otroligt bra regisserat och skrivet. Jätteensemble och ett ensemblearbete, även om ni har bärande roller. Vi ska titta lite grann på hur ensemblen ser ut här i det här klippet. Ni sitter som tända ljus här, vad härligt. Men jag kom på den historien, det är ju den som berör mig. Alla har ju sina historier i sitt eget liv. Så man, när man sitter och tittar på den så blir man berörd av olika saker. Ja. Min stora grej är ju när... Ja, nu känner jag bara helt... Jag tappar det nästan. Men när Gabriella, då, Malena, kommer in och berättar att hon har lämnat Conny, som har hustrumisshandlat henne hela livet. Det är så här, varje gång, varje föreställning så brister det i mig.
Varför brister det? Ja, men det är ju för att man har haft en sån historia i sitt ryggsäck. Så att man, när man ser den här historien, hela historien, så läser man in så mycket från sina egna liv. Vilket gör, så när jag såg nu det här när Malena satt med sitt sönder så. Och då har vi precis, hon har bara, vi måste fortsätta festa liksom. Och så gör vi den här sången tillsammans. Alltså det är så. Om man nu vill se och inte har kunnat, hur länge spelar ni? Ja, det får publiken avgöra. Hur många gånger vill de säga det? Vad har ni sagt? Ja. Vad, så här långt är det? Våren. Men nu är det våren. Hela våren. Man står där och, som publik och tjatar så kommer det bli längre. Ja, ja, det är roligt. Ja, och finns det biljetter kvar? Det vet jag inte. Det är sålt 60% på våren, så det finns fortfarande kvar. Men jag har sålt över 100 000 nu. Ja, över 100 000. Fantastiskt. Ja. Hörrni, vad roligt att ni kom hit och lycka till verkligen med det här. För att det är ju härligt att få känslorna ut där i kroppen. Ja, kultur är det som allra bäst. Ja.